Then Arab is to have me, so happy to take. From Hamera, meet about this. From Hamera, meet about this. He had a lot of work. I'm going to say, I'm going to go. They let, what are you doing? I'm going to go. Tycker, men att för att jag hade bollen just gäng så tyckte det var lätt att vrida ihop en sån här fin show varje år. Ibland var det sommar och vinter. Det var fantastiskt igen en gång. Försöka se på alla på en gång. Själv så var jag 25 år. 1986, så det var ganska det hade man lugnat ner sig ett håll. Men att vissa saker känner man igen. Och bankboken var en sån här intressant grej som man såg där. Och faktiskt, jag har några gånger gått på solarie och det var där. Tack ska du ha. Någonting av det produktiva jag har varit med om. Och deras produktivitet måste ju bero på någonting. Och de har något som kanske inte så många amatörteaterföreningar har. Nämligen ett otroligt kunnande för det första. Sen har de en egen husförfattare. De har en egen musregissör. De har en egen jättestor husensemble som består av allt från barn till seniorer. De har ett eget husband. De har en egen teaterscen både vinter och sommar. De har egna ljus, ljud och rekvisitafixare. De har egna maskerare, kostymörer, koreografer. De har ett eget byggteam. De har en egen hustomte och spelplats allt i allo. Och inte minst, de har ett eget huskaffetant-team. Tack för ikväll, det var en fascinerande upplevelse. Det var hjärta och själ och det var engagemang och det var inspiration. Så att ni hade verkligen hunnat.